2008 har varit det år då vi svenskar verkligen engagerat oss i vår personliga integritet. Integritetsskyddskommittén har lagt fram ett lagförslag. Det har kommit ett förslag på FRA-lag och nu väntar IPRED eller sanktionsdirektivet på att bli svensk lag. Vad är ett rimligt skydd för den personliga integriteten och tar lagstiftaren och myndigheterna sitt ansvar för att skydda personliga och andra intressen? Det ska vi diskutera ikväll. Välkommen hit, Magnus Graner, statssekreterare på Justitiedepartementet. Göran Gräslund, generaldirektör på Datainspektionen. Clarence Crafoord, chefsjurist på Centrum för rättvisa. Och Per Hultengård, som är chefsjurist på Tidningsutgivarna. Häromdagen så friades en man som hade tagit bilder på en kvinna, eller på flera kvinnor. Jag tror att han på 100 olika toaletter hade tagit bilder på kvinnor som uträttade sina behov, och han blev friad från ansvar för det. Är det verkligen så i Sverige att man kan göra så här, Magnus Graner? Ja, det är ju då innebörden av dagens reglering. Det har ju domstolen funnit. Sen kan man ju diskutera om det är rimligt att det ska vara så. Jag tror att väldigt många människor är väldigt upprörda över att det ska vara tillåtet. Det fanns ju också en man som hade filmat sin hustru när hon hade ett intimt umgänge med sin älskare, och det skickade han runt till i deras bekantskapskrets. Han blev också friad. Finns det någon poäng med att vi har haft det så här i Sverige, Per Hultengård? Ja, poäng är kanske inte, men skälet till att det har varit så här har väl varit att det har varit svårt att avgränsa det som man verkligen vill komma åt, den här typen av situationer, utan att man också får träff på medieverksamhet. Varför är det så svårt? Ja, det är väl svårt att säga att det här är medieverksamhet. Här är det tillåtet med en viss fotografering eller vad det kan vara. Till skillnad från vad som då inte är medieverksamhet. Jag tror att det lagtekniskt är ganska svårt. Det visar ju också det förhållandet att integritetsskyddskommittén lagt ett förslag som tar sikte på de här fallen som du nämner, men som också kommer att omfatta anskaffande av material för publicering i medier. Vad kommer det här att innebära för medierna då om det här lagförslaget träder i kraft? Det innebär ju, om jag har förstått lagförslaget rätt, så innebär det att det är ett förbud mot att fotografera människor när de befinner sig i icke-offentliga utrymmen. Ja, alltså som jag förstår det, så situationer där man verkligen har valt den privata sfären. Är det här ett problem för den svenska pressen? Hur mycket går den svenska pressen in i den privata sfären? Den går nog inte in så mycket i den privata sfären. Alltså, men problemet, nu är det här förenat med tillägg som säger att det är okej om det var försvarligt att fotografera i ett sånt här sammanhang. Men det är klart att det är inte alldeles enkelt för den massmediefotograf som ska bedöma här, kanske inom loppet av några tiondels sekund. Är det försvarligt att jag fotograferar här nu? Finns det ett så tungt allmänintresse av att den här bilden blir tagen att man törs göra det? Vad säger du, Göran Gräslund? Kan det stämma det att pressen är duktiga på att upprätthålla den personliga integriteten hos de enskilda individerna? Nej, det är väl inte riktigt mitt perspektiv, men Datainspektionen går ju överhuvudtaget inte in på vad pressen gör. Nej. Men du själv, får ni frågor kring det här till Datainspektionen? Ja, det har vi fått, och det är självklart att det är en vit fläck så att säga i lagverket att det inte finns någonting som är förbjudet när det gäller fotografering. Men sen det stora problemet är kanske ändå inte när man fotograferar, utan det är ju hur den här bilden sen sprids. Och det har man ju inte lagt fram något särskilt förslag kring. Nej, tycker du att det är en brist? Ja, det tycker jag. Clarence Crafoord, du kommer från Centrum för rättvisa. Ni företräder ju många enskilda människor som hamnar i klammeri på olika sätt mot statsmakterna. Vad är din syn på det här?
Jag tycker att det är fullständigt självklart att det ska vara förbjudet att filma personer i intima situationer. Som det är idag är det förbjudet att ta upp ljud, men tillåtet att filma eller fotografera. Det är ju vansinnigt. Sen kommer det här förslaget, om det genomförs, att ta sikte på syftet med fotograferingen. Och det tycker jag också är alldeles lämpligt. Att det ska vara skillnad på att fotografera någon i någon sovrum eller badrum jämfört med om det är på gator och torg. Det är fullständigt naturligt. Och det är också helt i linje med Europakonventionens krav och den praxis som Europadomstolen har utvecklat. Där man gör skillnad på situation och situation. Man gör också skillnad på person och person. Ja, inte hur ser den skillnaden ut egentligen mellan personer? Kommer det, hur ska man göra den här bedömningen? Jag är inte en jättekänd person, men kanske inte helt okänd. Det finns andra personer, kanske min sekreterare är en mindre känd person än jag. Kommer hennes skydd för sitt privatliv att vara större än mitt?